Ari har personligen hjälpt mig med att inte tappa den här gnistan nu i slutet när allting blir så himla stressigt och jobbigt. Hon inspirerar oss allihopa faktiskt. Jag tror inte att jag är bättre än någon annan ärligt talat, utan att vi är väldigt olika pedagoger och att det är viktigt att man som pedagog att man låter sin personlighet också lysa fram faktiskt. Marie använder sig av ett sätt när hon lär ut som gör det väldigt lätt för oss att förstå. Hon använder sig av något som kallas för det flippade klassrummet. Och sen tycker jag att Marie själv är väldigt erfaren. Och det här gör också så att hon lär ut på ett bättre sätt. Vi lär oss mycket mer. Det omvända klassrummet, det handlar om att eleven är förberedd inför lektionen. Och det gör man med att man skickar hem en inspelad lektion. Jag bygger min undervisning i klassrummet på den här lektionen som de har fått sett. Och då förväntar man sig lite att eleven har sett det. Därefter har vi en repetition och en fördjupning i ämnet. Man funderar på vad man vill lära eleven och så funderar man efter det, så funderar man på metoden. Hur ska eleven lära sig det här? Att det blir lite kreativt, att det blir lite roligt, att det blir lite skapande. Men sen så det bästa är att hon tar det praktiska med det teoretiska. Att hon kombinerar det hela tiden och så att man får öva även på det praktiska. För teorin kan vi, men sen så gör det praktiskt gäller också att kunna. Att återkoppla till eleven med hur de ligger till och vad de gjorde bra och vad de måste göra bättre. Att kunna ha den kommunikationen med varje enskild elev är jätteviktigt. Vi jobbar ju väldigt mycket på vår omsorg med människosyn och det är väl någonting som genomsyrar hela utbildningen. Tjusningen med att vara pedagog, det är att se eleverna, kommunikationen med eleverna, att se dem växa och bli, alltså utvecklas i livet. Att se dem komma ut, nu står mina elever inför att ta studenten. Och det är väldigt inspirerande att få vara med på just den resan med eleven.